Nu rullar det. Nu rullar det. Ja, jag ska snart också rulla nu. Rulla i nu, Magnus. Jaha, du. Roger. Hur känns det? Det känns jättebra. Jag har fått god lunch. Sista dykveckedyke. Nej, det har vi inte sett nu. Nej. Jag pratade en massa skit bara. Ska du gå över? Vad fan? Nej. Är det så att du... Nästa år i maj igen kanske återstår och trampar och ska med på en dykvecka. Ja, jag har räknat ut det att jag ska vara med som CG. Ja. Alltså bara liksom glida runt. Senior advisor. Det är liksom den som bestämmer i båten och räddar livet på folk. Och, ja. Vilken dykvecka är det här i ordningen? 40, nej. Men, många. Ja, det är många. Jag räknar ifrån 86. 1006, 23. Ja. Men det är inte så många. Det är imponerande. Nej då. Vi har alltid de som har gjort fler här i västra nu. Men jag är imponerad att jag har hållit på så länge. Det blir ett sånt legendariskt nummer 406 sen. Det är den som får ta över det. Ja, det kanske blir kö bland nya pojkar de får 406. Det kan tänka på. Hjälte. Från att påsa. Slut i rutan. Roger är. Ja, Roger är. Roger är som en 14-åring. Jo, men där är det väl. Jävla massa tur det är i livet. Ja, det får man det. Direkt. Bara så. Du får man be om lite ibland också. Men det tämpar man. Ja, jag gillar livrarna. Ska vi ta ett maxdjup? Kan det bli något annat där vi kör någon här? Alldeles lågt. Ja, lätt som en fisk. Bubbel, bubbel, bubbel. Du, fråga vad det är. Det är ingen av dem som har det. Ja, det var roligt. Ja, kom här om du vill. Oh,
gröt idag, Roger, va? Du åt gröt idag. Ja, vad såg ni då? Vad såg ni? Var det bra? Nej. Men det är alltid kul att ryka. Var det inga mynt och såna här stora koppar mynt? Du plockar upp i fickan när jag ska se det. Ja. Ja. Okej. Åh, fint här, kolla här. En 5 kronor. Åh, kolla, det är ju en sån kruft, det är en kruka, ja. Resten gjorde jag sönder, tänker jag. Tar du min vikt där sen? Det var Rogers sista fynd. Det kan du ha på hemmet sen och sitta och titta. Nej, vet du vad det är för ring då? Där vet du vad du kan ha den. Du vill stripa upp han lite. Vad ska jag inte? Vi ska gå. Det är lite varmös. Ja, gött. Du är alltid avundsjuk, eller? Ja. Men var det inget annat ni såg? Jo, det blev massa sten. Varför sten? Bunda. Ja. Små fyrkar. Var det sprängt? Hittade ni sprängsten? Nej, där uppe har jag legat. Västern av er fotbar. Ja. Att nästan av deras stenar, du ser hela stranden, du följer ju... Vad var det ju ön i heten? Lurö var det, ja. Jag lurade alltså. Det kommer ligga på Youtube. Ja. Nej, nu stänger jag av den här.